Kristrup i Husqvarna FF jobbar i princip med att sälja in föreningen, att presentera vad vi står för. Det vi känner är lite unikt med Husqvarna FF, det är ju faktiskt att vi har alltifrån pojk, flick, dam och även FFH-verksamheten. Så att en marknadsgrupp i Husqvarna FF, lite kortfattat kan man säga, presenterar vår förening och olika samarbetspartner som sedan vill vara med och stötta oss på olika nivåer. Om man är enskild medlem, jobbar ni med någon typ av medlemserbjudanden och så? Absolut. Olika samarbetspartners vill ju olika naturligtvis. Det senaste exemplet är ju alldeles utmärkt som jag kan lyfta fram, det är ju Centrala Trafikskolan då. Där vi just nu har ett medlemserbjudande där man får 10% om man nu anmäler sig till en prova på kurs för att ta körkort. Sponsorerna, vad säger de om Husqvarna? Varför vill de samarbeta med Husqvarna FF? Det finns ju olika synvinklar på det självklart, varför man vill vara med och stötta Husqvarna FF. Man kan väl säga att det största engagemanget ligger i vår breda ungdomsverksamhet och väldigt mycket i det sociala ansvaret vi tar. Det som är lite unikt med Husqvarna FF, som vi själva tycker i alla fall, det är ju att vi har det här breda fundamentet som jag pratade om innan. Att vi har allt ifrån den breda sociala verksamheten, men att vi även har spetsen. Vad kan jag som enskild medlem göra för att stödja de sponsorer som stödjer Husqvarna FF? Tala om för våra samarbetspartners att ni kommer till oss för att vi har hört att ni stöttar Husqvarna FF. För det är ju så att det är en väldigt viktig del i vårt samarbete som vi kallar det, att vi måste ge något tillbaka.